Här inne i Köpenhamns byrätt pågår rättegången mot den danske ubåtsuppfinnaren Peter Madsen. Han är åtalad för mordet på svenska journalisten Kim Wall som försvann i augusti 2017. När rättegången drog igång den 8 mars var drygt ett hundratal journalister på plats från 16 olika länder. Idag var det den 8:e rättegångsdagen och bland annat två expertvittnen har hörts. TT:s reporter John Alexander Salin har följt rättegången på plats från dag ett. Det har varit en tuff rättegång att bevaka på många sätt, både personligt men också rent journalistiskt. Den här saken är fylld av obehagliga detaljer som har liksom vuxit i brutalitet under hela den här processen. Från att allting började som en sökinsats efter en ubåt i augusti till att det nu är en rättegång med massor av obehagliga detaljer om filmer, om texter, bevis som åklagaren lägger fram. För anhöriga som är på plats också så blir det här naturligtvis något som de aldrig kommer att glömma, som kommer vara kvar hos dem för evigt. Så det går inte att jämföra sig med den sorg som de känner. Men rent professionellt så är det något som man kommer bära med sig länge. Vad har varit mest utmanande? Nu under förhandlingen så har det varit väldigt tufft att lyssna till delar av åklagarens bevisning. Allt ifrån filmer som spelats upp för hela rätten till texter som har blivit upplästa och alla bevis som har lagts fram i form av föremål och verktyg som man tror har använts för att döda Kim Wall enligt åklagarens beskrivning. Och det är ju saker som vi måste delvis rapportera om eftersom att det är viktigt att försöka förstå motivet i det här fallet. Och åklagaren bygger ju allting på att det här är ett planerat mord och att det finns ett sexuellt motiv i form av en sexuell misshandel. Och då krävs det också att man rapporterar om en del tuffa detaljer som en del skador och filmer som funnits i Peter Madsens hårddisk och hur man sett föremål och verktyg flyttas fram och tillbaka från verkstaden till ubåten. Du är bosatt i Köpenhamn och kan följa de danska medierna på nära håll. Ser du några skillnader mellan dansk och svensk rapportering? Jag tycker att man kan se att detaljrikedomen rent allmänt varit stor både från svenska och danska medier. Man har rapporterat om mycket, även om man också märker att det är mycket som aldrig heller kommer ut i rapporteringen. Något som vi då under förhandlingen lyssnar till och som vi filtrerar bort innan det når ut till sajter och tidningar. När ni live-rapporterar, hur ser gången ut? Hur många läser det innan det trycks ut så att säga? Men när vi direktrapporterar så försöker vi på våra inlägg till Stockholm som har en beredskap för att liksom läsa igenom alla formuleringar och fundera ordentligt på vilka detaljer som vi kan berätta. Och där sitter flera personer, redaktörer och chefer och är beredda att helt enkelt liksom ta de besluten som behövs. Så det är många som är inblandade i vår rapportering. Och ibland kan det vara rätt mycket fördröjning just för att vi måste ta de där besluten som kräver lite extra fundering. Läs mer om mediebevakningen av Madsen-rättegången i Journalisten nummer 5 som kommer den 19 april.